jävla glada. Och alla andra också. Då var det onsdag då. Och jag ska ta och promenera ner till tågstationen i Riga centrum. Ni kommer nog inte få med hela den promenaden. Men ni kan få vara med en liten bit. För några dagar sedan, alltså igår när jag spelade in det här, så är det den 18 maj. Så igår var det då den 17 maj. Eller som norrmännen säger, 17 maj. Och det är relevant på grund av att dagen innan dess, den 16 maj, så slutade ett mycket stort antal kortterminaler att fungera i Norge. Och var helt enkelt ute av drift i flera timmar. Hur många vet jag inte riktigt. Men det som hände var att folk i Norge, den 16 maj så handlas det väldigt mycket. Det handlas in mat, det handlas in alkohol, det handlas in tårtor, det handlas in diverse festprodukter. För den 17 maj är det ju, som ni förstår, allmän helgdag, butikerna är stängda. Så, vad händer då när kortterminalerna slutar fungera? Jo, då måste ju folk betala kontant. Och i Norge, precis som i Sverige, så har myndigheterna i flera års tid bedrivit ett krig mot kontanterna. Så det som hände då i Norge var att det blev väldigt långa köer vid bankomaterna. Enligt ett av de företag som tar hand om de här bankomatutbetalningarna så togs det ut 10 gånger så mycket kontanter den 16 maj 2022 som det tog ut den 16 maj 2021 i Norge. Och det här visar ju på sårbarheten med att bara förlita sig på digitala pengar, med att inte ha kontanter åtminstone som en backup. För min del så tycker jag faktiskt att det må låta otidsenligt, det kan inte hjälpas. Jag tycker kontanterna ska vara huvudregel och eventuella digitala lösningar får vara ett komplement. Också på grund av att har vi kontanter så har vi en större handlingsfrihet. Myndigheter och banker och alla andra ser inte vad du använder varenda öre till. Och jag talar inte om liksom att man ska begå olagligheter eller så. Men helt enkelt myndigheter och storbanker får för mycket kontroll över oss. Samt att vi vet inte vad som kan bli olagligt imorgon. Och om det kan till och med göras olagligt retroaktivt. Och då vill inte vi att alla våra inköp ska finnas registrerade och enkelt tillgängliga för banker och myndigheter. Dessutom, ifall kontanterna försvinner, ifall allting blir digitala lösningar, då blir det mycket, mycket lättare för banker och andra finansinstitut att ytterligare höja sina avgifter. Eftersom alternativet att istället använda kontanter inte finns. Det blir alltså mindre konkurrens på penningmarknaden så att säga. Och det är egentligen allt som behöver sägas om det här. Det här är bara ytterligare en påminnelse. Precis som när betalningssystemen, kassorna på Coop brakade samman för några månader sedan i stora delar av Sverige. Där det inte ens gick att betala kontant för att kassorna var inställda på ett sådant sätt att man inte kunde hantera kontantbetalningar. Det är helt vansinnigt, de måste genast ändras på. Men det här är liksom bara, hela tiden får vi påminnelser om hur sårbart ett heldigitalt system är eller kommer att vara. Det kontantlösa samhället kommer dels att vara väldigt sårbart och dels är det ytterligare ett steg mot tyranni alltså. Och då vill jag påminna om att Erna Solberg, Norges före detta statsminister som tillhör partiet Høyre, alltså Norges mesta konservativa parti. Ja, om de nu är så himla konservativa, det får ni ju fundera på om jag verkligen tycker. Men 2017 så gick hon ut och sa att kontanterna skulle utfasas, de skulle avskaffas i Norge till år 2030. Jag undrar vart hon fick det året ifrån förresten. Det kan ju ha varit en ren tillfällighet, men vi ser nu här, 5 år efter hennes uttalande, hur sårbart samhället blir och hur vansinniga de här idéerna är. Så vad ni än gör,
om du är svensk eller norsk eller någonting helt annat, använd kontanter så mycket som möjligt. För ju färre människor som använder kontanter, ju färre kontantinköp som görs, ju starkare blir argumenten från myndigheternas och bankernas sida att helt enkelt man kan ta bort kontanterna, för det är ändå ingen som efterfrågar dem. Och det här måste bekämpas. Så det bästa sättet att bekämpa det är att faktiskt använda sig av kontanter. Även om det kan vara lite ovant och krångligt för folk som har förlitat sig på plastkort och numera Swish, eller i Norge då Vips, i flera år. Men jag säger det återigen, använd kontanter. Gå inte på den lätta om att allting kommer att vara så enkelt och praktiskt om vi bara tar bort kontanterna och allting sker digitalt och elektroniskt. Och förresten, om det skulle bli krig, vad tror ni då att fienden kommer att försöka slå ut först? Självklart kommunikationssystemen, internet och digitala betalningsmedel. Så då gäller det att ha kontanter hemma, och har man möjlighet så bör man dessutom ha ett lager av konserver och annat som kan lagras. Och för all del så tycker jag absolut att det är helt rätt att även investera i guld och silver. Ni gör som ni vill, men kom ihåg vart ni hörde det. Stå på kontanterna och var förberedda. Och till eventuella norska tittare så säger jag så här: en försenad god 17 maj. Gratulerar med dagen. Och jag önskar alla en fortsatt trevlig kväll. Vi ses i min nästa video.